Ni kanske såg min video om Saab B17 och i den så flög vi över fält 42 Björkvik. Det är Björkvik i alla fall. Jag kommer inte ihåg om siffran stämmer helt och hållet. Men jag nämnde att ja, jag hade ett landställe här omkring. Det var jättekul att det fanns en flygbas där omkring, men på den tiden var jag mer intresserad av tåg. Jada. Så av en slump, så när jag postade en screenshot på 37:e stridsflygsdivisionens Facebook, länk finns i beskrivningen, så får jag då en tips till RB Design. Där får jag då reda på att det finns ett övningsfält för arméns flygkommando som under 70- och 80-talet kallades Virofältet. Det här fältet användes då av SK-61 Bulldog för övning, i princip bara för att man skulle öva på att landa på börsflygfält. Alltså kunna landa lite överallt där det skulle kunna finnas arméförband. Jag har en annan liten relation till SK-61 Bulldog också, och det är att förra året så gav jag bort som julklapp till 3 av mina vänner en SK-61 Bulldog av Tarangus, med tanken av att vi alla skulle bygga den. Men jag vet lite, det är bara en av våra vänner som har faktiskt har byggt den, men det finns fortfarande en gruppchat som heter The Bulldogs. Så gissa vem som gick till Marketplace och insåg att den SK-61 Bulldog bara kostade någonstans i runda slängar 100 spänn. Ja, för jag har inte spenderat tillräckligt på flygplan till Microsoft Flight Simulator hittills tydligen. Så, 2 minuter in och ni förstår nu varför jag sitter här med en Bulldog mitt ute i en skog och pratar om den. Jag kan verkligen prata hur länge som helst om ingen stoppar mig, och det här är min YouTube-kanal, så det enda sättet ni kan stoppa mig på det är faktiskt att bara stänga av allting. Men jag tänkte att vi ska försöka sätta igång och starta det här flygplanet. Vi ska ta en titt på cockpiten som är riktigt, riktigt snygg här. Var noga med att när ni köper det här planet, gör det från Marketplace där det kostar typ en hundralapp. Om ni köper det via utvecklarens egen hemsida, då vill de ha typ 300 spänn för det, vilket fick mig undra om de hade två olika varianter, men det verkar inte så. Skinnet tillhör då inte det hela, utan det fanns en kille på flightsim.io, jag kommer länka skinsen där också, som hade publicerat lite korrekta skins för arméns SK-61-or. Och vad sägs om att vi sätter igång och flyger och ser hur det här planet hanterar. Så vi säger helt enkelt att vi har fått order om att en övningsflygning antingen till Skavsta eller till Björkvik. Kan vara så att vi kör en touch and go på Björkvik och sedan går vidare till Skavsta. Vi hoppas på att vi inte har samma turboprop, eller inte turboprop, för det är inte turboprop, men samma propellerproblem som vi hade med B17 under start, därför att här har inte vi utrymmet att ha ett sådant problem. Så vad säger då andra pilot, stackars andra pilot som behöver flyga med mig? Jag behöver någon som sköter kommunikationen i alla fall. Vi har släppt bromsarna, kontrollerar instrumenten, inte för att jag vet riktigt vad det är jag ska titta på, men trevligt att det dessutom finns en hel del svensk text i cockpiten också. Det verkar som att framförallt den här panelen är tillagd i efterhand, antagligen radio eller någonting sånt. All right, klaffar ner det, allt check. Då sätter vi igång. Redo. Full fart. Det är inte fullt samma problem med svängar. Vi behöver bara justera någorlunda. Vi är i luften.
Behövde dock full gas för att komma upp ur... komma upp där. Vi ska se om vi kan hitta Virå först av allt. Det där borde vara... Jag tror inte det där är Virlången. Jag är inte säker. Det är lite knepigt och vi inte har... Jag har inte tittat på en karta för det första. Och för det andra så... Det är väldigt mycket skog i Virå. Det finns en anledning till att man i princip runt omkring där hugger ner en hel del skog. Jo, här. Vi ska se om vi har, om det här är den väg jag tror att det är. Det kan det mycket väl vara, men om det inte är det så ska vi bara ta en titt över. Det där kan vara jaktstugan. Jag är inte säker. Jo då, det där ser nog ut att kunna vara jaktstugan. Och där, det där skulle i så fall vara bron över Nyköpingsån. Och vad har vi på den sidan? Jag vet inte om jag är på rätt ställe eller inte. Just nu så njuter jag bara av mysflygningen. Den här bulldoggen är faktiskt rätt trevlig att flyga. Jag inser också att jag har suttit med i princip full gas på den här panelen. Men alltså... Som mysflygplan. Bara att liksom ta en vända. Riktigt jäkla trevlig. Jag har inte behövt trimma den allt för mycket heller. Vilket är en fin omställning. Men det är också ett lite mindre kraftfullt. Lite mer modernt. Det är helt enkelt bara en trevlig, trevlig fågel. Men återigen, jag tror inte att... Jo, det här skulle kunna vara Rom. Rom i det här fallet är då där gamla virusstation låg. Och helt enkelt vid gamla virussåg. Vi kallar alltid för Rom. Jag vet inte riktigt varför det fick det namnet. Men det fanns en framstående man som bodde i det gamla stationshuset som kallades för Påven. Jag vet inte vart alla de här namnen kommer ifrån. De bara gjorde det. Men om det där var Rom, då borde vi bara behöva stiga lite för att se då Viro lanthandel. Lanthandeln stängde. Och vilket jag inte är så förvånad över. Lanthandelns syfte var väl egentligen att sälja till turister. Det var inte riktigt så att folk som bodde i området ens... Jag vet inte varför jag tror att det där är jaktstugan eller inte, men oavsett vilket så är det en trevlig sträcka land att flyga över. Jag försöker orientera mig för att se om... Ja. Jag vet. Ni är egentligen inte här för att lyssna på mig prata om mitt gamla landställe. Men fuck it. Det är därför jag flyger över det här lilla stället. Det är därför jag köpte en SK61. Det är där... Nej, det är faktiskt inte hela anledningen till att jag köpte en SK61. Utan anledningen till att jag köpte en SK61 är faktiskt för att jag tycker om flygplanet. Genuint tycker om flygplanet. Det faktum att jag inte byggt den modellbyggsats jag har av SK61 är faktiskt en av de där sakerna jag ångrar med mitt hål. Jag borde ha byggt den vid det här laget. Den ser lätt ut att bygga dessutom. Jag blir allt mindre säker på att det där är virocentrum. Att kalla virocentrum för centrum, det går helt enkelt inte. Men om vi tittar utanför på planet så ser vi att detaljerna på det skin som de har lagt in är riktigt, riktigt bra. Alltså för att vara ett third party skin som jag laddade ner bara för att jag såg att det fanns, så kan jag absolut inte klaga. Utan jag skulle definitivt säga att det här skinnet är betydligt bättre
Jaha, nu börjar de inse att det flyger omkring en bulldog här i området också. Egentligen så borde vi börja titta efter... Jo, men där kan vi nog ha... Nevermind. Det är lite pinsamt ifall jag visar sig att jag har flugit över helt fel område nu i alla fall. Men i alla fall, vi ska inte vara allt för nostalgiska här. Vi ska slå upp vår karta. Och så ska vi se om vi inte kan... Jo då, enligt kartan så ska vi vara ungefär rätt. Men jag tänkte att vi tar oss... Vi bryter här och så tar vi oss svängen mot Björkvik. Väl vid Björkvik kan vi landa. Och sen får vi se om vi kör en touch and go eller om vi faktiskt stannar där. Jag är lite lockad av att fortsätta till... Får se, vad har vi mer i området? Vi har Bråvalla. Och vi borde ha Skavsta. Just Björkviks flygfält har jag faktiskt kommit att se lite annorlunda ut. Därför att jag laddade ner via hemsidan RB Design. Fält 42 Björkvik. Så jag hoppas att det faktiskt funkar. Och att fältet ser ut som det gjorde när det var ett militärflygfält. Och får jag bara säga att jag la ungefär, som sagt, någonstans runt 100 spänn på den här bulldoggen. Jag tycker om den, det är svårt att inte göra det. Det är ett bekvämt litet flygplan. Som sagt, lättfluget, trevligt. Inte allt för snabbt. Jag tänkte mig egentligen att min nästa samtal om... där har vi fält Björkvik. Jag antar att anledningen till att jag inte såg det direkt var därför att fältet smälte mycket bättre in i terrängen än vad det, ja, i brist på bättre ord, AI-genererade fältet gör. Så jag tror att vi går in längst med banan där borta. Vi sätter ner hjulen, men vi kommer inte stanna, utan vi fortsätter efter det här till Skavsta, till F11 Skavsta. Jag måste säga att den där Riktigt snyggt. Sakta ner lite. Och så tar vi ut avståndet till fältet. Sänker farten något. Jag är inte helt övertygad om att jag vill ta ut klaffarna. Utan jag tror inte jag vill sakta ner till den graden, ärligt talat. Utan vi nöjer oss med att helt enkelt bara sätta ner henne där. Och sen så... startar vi igen. Men återigen, mycket, mycket snyggt fält här. Vi drar av på gasen. Och helt plötsligt bullrar det betydligt mindre i min kropp. Alltså ljudet från det här planet känns som att det går rakt in i mig. Ja. Så, då sätter vi ner henne. Tre, två, ett. Full gas. Vi borde klara oss upp utan att fälla upp klaffarna. Vi har tillräckligt bra mycket ledfart för det. Det hade vi. Allt ser bra ut. Då ska vi bara ta en titt här och se på klargöringsplatserna. Det ser ju helt okej ut. Som sagt, länkar till allt det här jag precis har flugit över kommer att finnas i videons beskrivning. Så om ni själva vill flyga till det här fältet eller till Virobasen,
Länkar finns i videons beskrivning. Jag tycker att vi tar den här kärn till Skavsta. Jag känner mig inte klar med den. Det är lite roligt. När det kom till B17 så var det lite så här, ja men okej. Planet är kul att flyga. Planet är en del av den svenska flyghistorien. Det är intressant, men det kanske bara är för att det är en annan tid på dagen. När jag flög B17 så var det mest för att var lite tröttare också. Nu är jag för sig också rätt trött, men jag inte lika lång flygning heller, utan vi ska ju egentligen bara till Stockholm Skavsta, och det ligger i princip rakt fram här, så vi borde passera. Vi ska se här om vi kan snacka med ATC:n gällande Selected Runway for Landing. Får se vilka fält har de då. De har 08 och 016. Det är alltså fel fält det här. Så back. Ja, det finns ingen anledning att snacka med ATC:n just nu. Utan vi får helt enkelt bara fortsätta framåt. Och vi borde komma in rätt okej för landning på en av banorna i alla fall. Banne mig om det inte är Europa. Det där ser ut att vara en landningsbana för Stockholm Skavsta. Sen så måste man också säga hur jäkla snyggt SK61 passar in i bakgrunden också. Det här, det är verkligen SK61:s område det här. Den hör hemma i Sörmland, eller hur? Ja, vi ska se till att vi lägger oss i läge för en landning. Drar av på gasen lite så vi har rätt fart. Lustigt, man skulle kunna tänka sig att Skavsta var lite större, men det kanske bara är för att man blir påverkad av propagandan med Stockholms Skavsta, eller hur? Jag är inte helt övertygad om att jag skulle säga att Skavsta är en Stockholms flygplats, men å andra sidan, ska vi vara noggranna, jag är inte säker på att Skavsta ligger längre bort Stockholm än vad en, eller jo, det gör det väl. Jag försökte i mitt huvud räkna ut om Arlanda och Skavsta var lika långt bort från Stockholm City. Jag skulle säga att Skavsta nog ligger längre bort. Det tar någonstans runt en lite över timmen att åka till Nyköping. Ja, jag skulle nog säga att Skavsta ligger på gränsen till att vara. Jag fattar inte ens varför man har bemödelse med att kalla det för en Stockholms flygplats. Det låter mycket coolare att Nyköping har sin egen flygplats, eller hur? Mycket mer cred åt Nyköping. Å andra sidan, jag antar att Skavsta inte tycker det. Nyköping tycker det säkert. Återigen, planet vid landning har jag märkt, alltså bulldoggen. Riktigt mjuk flygning, alltså. När jag fällde ut klaffarna för B17, då ville planet fullständigt bara stegla åt helsike. Men här har vi ärligt talat ett flygplan som beter sig riktigt, riktigt mysigt. Så vi ska sätta ner henne på fältet. Vi ska försöka göra det på ett sätt som anstår arméflyget. Nu får jag vara den första som att säga att jag vet inte vad det är som anstår arméflyget. Det kan lika gärna vara så att vad som anstår arméflyget är att krascha. Men jag tror inte det. Jag vill vara betydligt vänligare mot arméflyget än så. Så, då har vi ankommit Stockholm Skavsta. Eller Nyköping Skavsta, vilket man nu föredrar i alla fall. Och vi ska försöka hitta en taxibana
här framme, men det behöver nog inte ni vara med för. Oavsett vilket, väldigt trevligt flygplan som lämpar sig mycket väl för mysflygningar över pittoreska sörmländska landskap. Och tack till RB Design som dels tillhandahöll krigsfältet och Black Sim Simulation som beslutat sig för att sänka priset på Marketplace till bara 10 euro för den här SK61, vilket gjorde att jag kunde köpa den. Jag hade nog inte lagt de 25 de vill ha på sin hemsida, ärligt talat. Utan för vad man får så är det faktiskt en helt solid upplevelse. Framförallt gällande, framförallt när vi pratar om de skins som ingår. Sen så kommer det bli intressant att se vad för skillnader som finns med... Kan jag öppna canapin? Kom igen.